Hej, jag heter Ulf Frick och jag är miljöchef här i Höganäs kommun. Som ni säkert känner till så har det skett ett mindre oljeutsläpp i helgen i viken. Och det vill vi gärna berätta mer om. På lördagskvällen fick vi larm om att det påträffats olja på stranden i viken. Räddningstjänsten åkte ut och kontaktade också miljöförvaltningen. På lördagskvällen gick det ut ett VMA som avrådde från bad. Men det visade sig som tur var att omfattningen av utsläppet har inte varit så stort som man var rädd för. Det har varit spridda oljestänk, oljeblandad tung, framförallt på stranden norr om hamnen. Under gårdagen började vi saneringen av stranden och även kustbevakningen var på plats med både fartyg och flygplan. Men kunde inte hitta någonting ute i havet och det är ju positivt för vår del. Under gårdagen var 10-tal personer från kommunen engagerade i detta. Men tack vare att vi har en välfungerande sjöverksamhet så kunde vi snabbt hoppa på detta. Detta håller vi på att sanera bort för tillfället och vi tänker oss att stranden kommer att öppna nu inom de närmaste dagarna igen och att den kommer att bli helt återställd. Sen finns det alltid en risk att något litet oljefragment kommer att spolas upp på stranden och då är vi tacksamma om ni vill höra av er till oss på servicecenter på 042 33 71 00 så ska vi ta hand om det också.